Den här panelen har varit så trevlig så jag vill gärna träffa er en gång till om, låt oss säga, 3 år, och då skriver vi 2011. Vad tror Ulf Hörnberg att vi då kommer att diskutera för glädjeämnen och bekymmer? Vart för oss utvecklingen, kort sagt? Ja, det var en väldigt lätt fråga på några sekunder. Jag hoppas och tror i alla fall att vi får en reglerad spelmarknad som kommer att tillförsäkra minst lika mycket medel till trav- och galoppsporten som den gör idag. Sen kan jag inte säga mer, det är det viktigaste att säga, som vi driver. Jag vet vad jag vill, men jag tror att 2011, även fast vi kanske har en ny regering då, så har vi tyvärr ett licenssystem med fler aktörer. Jag tror att det kommer att gå den vägen, trots att vi gör vad vi kan för att inte ska gå den vägen. Det är en lite pessimistisk betraktelse. Tyvärr. Ja, Irene? Jag kan inte låta bli att lägga in en annan parameter också då. Jag tror att vi kommer att ha någon form av licenssystem, men vi kommer också ha där spelet och näringen i allra högsta grad hänger samman. Jag kan inte tänka mig att resonera spelpolitik utan att också resonera näringens politik. Det ena fungerar inte utan det andra. Och det tror jag vi gör om 3 år. Anders? Ja, vi har 2011 en välmående näring därför att vi, precis som Irene har sagt, vi har en spelpolitik som har insikt om att hästnäring och spel hänger ihop. Utan hästnäring ingenting att spela på. Vi har fått stopp på dränaget av resurser ur spelet bort från näringen därför att det finns ett antal aktörer som erbjuder spel därför att de finner sig i de villkor som svenska staten har satt upp. Och då tror jag också att det funkar. Tack. Ja. Och tack för att jag fick komma hit. Det var fantastiskt trevligt. Ja, det är svårt att variera sig på när man kommer liksom sist i raden, men vi kommer som sagt att ha ett licenssystem. Jag tror också att fler aktörer på hästspelsmarknaden har medfört att hästspel har tagit marknadsandelar från vad jag tycker är betydligt obehagliga spel som poker på nätet och så. Vi kommer att ha fler människor som spelar på en attraktiv spelmarknad, och då har förutsättningar för att komma tillbaka med pengar till näringen ökat. Och vad heter landets finansminister 2011? Samma som nu. Alltså, ja. Fick vi besked om det också. Nu vet du det, Lars. Hemska tanke. Ja, vi avstår från regeringssammansättningar och tittar mera på hästnäringen och dess finansiering 2011. Ja, men jag tror faktiskt att det har en betydelse vilken regering som sitter. Det är inte legalt eller illegalt vilket som sitter. Jag tror också vi kommer ha en licensmarknad eftersom det är det som utredaren har att utreda. Och det vore väl konstigt när man är då en majoritetsregering och man gett honom ett direktiv som inte leder fram till det de vill. Jag tror att man kommer att begränsa det till att vara licens på nätet. Det vill säga att den här typen av spel kommer Unibet att få genomföra, men endast på nätet. Jag hoppas också och tror att finansministern är så stark så att han orkar blockera övriga internetspel till det här landet. Precis som malteserna har gjort med där Petter sitter. De får ju inte spela på internetspel. Och det är lite roligt, tycker jag. Tack. Petter, 2011. Då har vi framgångsrikt tydliggjort rollerna. Vi har ett väldigt starkt förbund som värnar sporten och maximerar intäkter från sponsorer och från tv-rättigheter och från ett antal professionella spelbolag där jag och Remi kan dyka grogg tillsammans och gratulera varandra till framgångar som har gjort vitaliserat sporten, och det ser jag fram emot att få bjuda dig på en grogg då. Det är absolut vodka som Remi pratar om. Ingen is. Ja, absolut. Nej, men det är ju glädjande att höra politikerna säga att vår näring är försvarad. Jag är ju hästmänniska själv, och vad vi har fått besked om här idag är att vår näring kommer att försvaras. Sen är inte jag någon statkramare som säger att bara ATG-modellen ska funka, naturligtvis. Men jag är väldigt rädd. Jag representerar Peter, men jag är väldigt rädd för den modellen. För den är i så många länder och den funkar inte. Den blir mindre till hästnäringen. Och då blir det så att politikerna måste rädda det på något sätt. Och det är bara det jag säger, att det är jättevälkomna, men då ska det vara lika villkor och då ska hästnäringen skyddas. Precis på samma sätt som ATG idag försöker skydda hästnäringen. Låt oss diskutera. Right. Låt oss diskutera.